Nu är det dags, det är onsdag och ytterligare en matchdag i Psy Esports League. Kompisklanen kommer att få möta Operation Fail. Och första matchen kommer att vara på Orbital Shipyard mellan Vabsamet och Dystopia. Vid min sida har jag inte Dustin idag, utan jag har ledaren Coldon. Coldon is in the house! Oh, yeah. Ja, det är inte ofta jag sitter här, men det händer. Då och då sitter jag här och bredvid Zergatul gör mitt bästa för att underhålla er på onsdagskvällarna. Som sagt, Sammot Dystopia. Mm, det är spännande. Vabsamet spelar random idag. Ja, yeah, det är random versus Protoss, så det ska bli kul att se vilken ras han blir. Mm, vi vet ju att hans main är Protoss från Heart of the Swarm, men han har gått in i random nu på senaste. Och ja, jag vet inte riktigt, får han Protoss absolut, det är väl bra för honom, men hur han är i mirror matchup, ingen aning. Nej, och det får vi snart reda på om det skulle bli fallet. Så att, nu sitter vi bara och väntar på spelarna ska vara ready. Nej, det blir inte random, han blir Zerg. Last minute alltså, det är Zerg versus Protoss. Sneaky. The Dukes. Ja. Båda spelarna är redo. Klockan tickar ner och vi är snart inne i gamet. Det första gamet denna onsdagskväll mellan Team Kompis och OP Fail. Ja, Operation Fail alltså. Jag hoppas att de inte går in med inställningen att de kommer misslyckas, för det är inte en bra inställning när man går in i en match. Kompis, precis haft fått ett tal hållt för sig själva liksom från dig. Och det var ju väldigt mäktigt. Jag skakar fortfarande utav bara den där mäktighetskänslan med hela kroppen. Det var så otroligt bra. Men i alla fall, nere till vänster på Orbital Shipyard har vi då kompisklanens Zerg. Det är då Vabsamet. Och han möter den röda Protossen som befinner sig längst uppe i högra hörnet på banan. Det är Operation Fail Dystopia. Ja, alltså Sam, som sagt, han möter en master och han själv är ju på masternivå. Han påstår också att han är master random dessutom, och det innebär att han alltså kan hantera 9 dimensioner av spelet, 3x3. Vilket det är inte många som kan göra det alltså, på den nivån. Så att, han är rätt stabil spelare och han har gjort rätt bra i Psy-League tidigare, så kul att se honom. Ja, och ja, det är sjukt många stilar man måste kunna och rätt så många matchups att hålla reda på. Men förhoppningsvis är han grym i CVP. Han var ju Protoss från början, så han känner igen den här matchupen från andra sidan. Och han borde därmed kunna tänka ut hur han ska kontra det som eventuellt en Protoss kan kasta mot honom. Han har öppnat väldigt tidigt pool här. Så det ser ut att bli någon form av tidig aggression med Lynx. Han hoppades nog på att motståndaren skulle välja att gå en Nexus first. Men motståndaren Dystopia har valt att öppna med en Gateway Gas in expansion. Så att han är rätt så säker nu mot de här Lynxen om han hinner få upp ytterligare en Gateway eller Cyborgorn. Ja, Dystopia ser ju Lynxen nu. Han kan nog redan förstå att där är ingen hatchery fastän han går ner där redan. Han såg att speeden var på gång och han har läst detta som en aggressiv bild. Men frågan är här nu, Dystopia, vad gör han? Ja, han kommer walla av med en Gateway och en Cybernetics och hans Zealot kommer att hinna ut innan Lynxen kommer dit. Med tanke på att choken är rätt liten så vet jag inte riktigt vad dessa Lynx kommer kunna göra. Men ingen Mothership Core ute, ingen Forge, inga Cannons och Dystopia är faktiskt väldigt supplyblockad. Väldigt, väldigt supplyblockad. Ja, men han har ju en pylon på väg upp nu. Jag tror att han blir lite nervös med tanke på öppningen från Sam. Men Sam måste välja att gå in i en ytterligare expansion. Men han kommer inte, jag tror det sa precis att han kommer inte komma in. Man kommer in med Lynx och han kommer döda den här celloten. Och han kanske till och med får ner pylonen, men det är en pylon redo. Men de här Lynxen ska inte få komma in med tanke på att han öppnade med en cellot. Så detta är katastrofalt. Ja. Faktum är att det här kan vara game ending, Lynxen kommer förbi, speeden kommer kicka snart, det finns inget Mothership Core ute, det kommer strax ut, pylonen sen måste hållas vid liv, för snart kommer ännu fler speedlings och Dystopia gör helt rätt decision making, sätter upp ännu en pylon i väntan på Mothership Core och snart poppar även en Lynx, men inga fler Lynx från Sam, så att som tur är Dystopia klarar att hålla det utan problem. Både Sam gått in i mineral line med sina Lynx och gjort mer skada, det fanns ju ingen cellot. Det fanns bara Lynx. Mamacorn var inte ute. Var det alltså rätt val att slå på de här pylonsen? Det känns nästan som att han skulle kunna harassa med Lynxen, för då hade både Coret
Och Zelot har nog antagligen fått backa, och då hade han kunnat pumpa fler links. Men man vet ju inte alltid det från den vinkel man är i spelet. Vi ser det mycket bättre härifrån. Från tredje person så att säga. Men de kommer gå in i midgame här, ser det ut som. Tredje hatchen uppe för Sam, och där är en pro från Dystopia som faktiskt scoutar detta. Ja, bakom detta väljer Dystopia att gå in i Adept och Stargate. Väldigt vass kombination, måste jag säga, i den här matchupen. Adepts marken, eventuella Phoenix får plocka upp alla Roaches om det är det som en sög väljer att gå för. Jag tror fortfarande att Sam borde i alla fall testat att gå in i Mineral Line och gjort så mycket skada som möjligt, med tanke på att det redan var ytterligare en pylon på väg upp i wallen. Men han överlevde med de flesta av linksen och han fick en cellot gratis. Han ligger, ja. Han har kommit i fatt i Workers nu i alla fall. Och Sam har ju lyckats scouta att det är två extra gates på väg upp, men linksen hade inte vision nog för att se Stargaten, så det gäller ju faktiskt för Overlordsen att se dem. För att det är inga Overlords ute på banan så där placerade för att se en eventuell Oracle som kommer flyga över. Det är på vägen. Han har ju sett det nu redan ju. Han har en Overlord som är på väg genom basen, och om man kollar på Stargaten så vet han att det är en Oracle, så att han har full koll. Perfekt scout. Nu gäller det bara att slänga ner Spores, alternativt producera fler Queens, men Spores är nog det rätta valet. Och vi får se om man slänger ner några Spores eller om man missade denna Stargaten. Där kommer en Spore ner, visst är natural, och jag tror att Sam är med på noterna och kommer ligga väldigt bra till. Mm, han scoutar även att det är en Phoenix på väg upp efter oraklet, så att det blir Phoenix play. Vad Sam däremot inte har scoutat är att en robot stängts ner bakom mineral-linen. Staken kommer göra sig av med den här overlorden nu för att då häva det. Oraklet kommer in. Vad kommer att hända? Sportset väger upp. Queens är redo. Det kommer nog inte hända speciellt mycket, tror jag. Nej, man kommer scouta och se vad som händer. Han får några workers. Det är fler workers än jag trodde han skulle få. Man har sett allting. Han ser flera baser. Han ser att det inte är allt för många drones på den tredje. Och jag tror att han känner sig rätt så lugn. Han har ju sin robot på väg upp bakom detta, så han kommer gå in i Immortals. Han har sett att det är Roaches som är valet från Sam. Så att han leder workers och han har all information som man kan tänkas behöva. Det ser ut som att Dystopia har problem med supplyblocken i detta gamet. Än en gång supplyblockad, nu precis så låstes den upp igen så att säga. Han kan fortsätta producera som vanligt, men en hel del... Adepter är på väg ut, fyra stycken, och Phoenixar på det, två stycken. Vad kommer Dystopia att göra med den här pushen? Kommer han ens pusha ut, eller var det bara för att kolla läget utanför basen? Sam har ju kollat han också, det kommer inte upp någon tredje från Dystopia. Hur läser Sam detta? Det är dags att börja bygga units nu, ska jag tro, om inte den här basen kommer upp. Han har en link väldigt bra placerad, han kommer se när den tredje slängs upp. Han kommer säga att det är ett macro-game. Och då kommer han kunna gå in och ta sin fjärde och drone upp ytterligare. Det är väl just det att Sam har valt att gå Roach, rätt heavy Roach med speeden här på väg nu. Och vad han inte har scoutat, det är ju Robotics Facilityn, där det kommer ut Immortal efter Immortal. Så han måste nog vara beredd lite där. Det kan slå rätt hårt mot Sam om han inte är beredd på Immortal. Så om man tänker att det blir Stargates och sen kommer det Robo-unit. Men det är rätt så många adept ute redan, och de här adepten kommer ju tvinga tillbaka de här linksen väldigt lätt. Och han har ju redan shadat i kapp dem, så han kommer ju få ytterligare några kills. Och det är väldigt bra för Dystopia att försöka döda så mycket som möjligt och söga med en innan den blir för stor. Gases. Sam ligger fortfarande på fyra gases. Han har inte kanske tillräckligt för att bygga allt för stark Roach Ravager med. Han måste välja lite sin komposition. Han har fått ut några Ravages av allt. Och jag tror att det börjar bli dags för Sam att ta sin fjärde. Har han identifierat att det finns en tredje bas för Protsen? Det har han gjort. Så att om man inte gör någon riktigt stark timing nu, så är det kanske rätt val. Borde han kanske gå in i fjärde? Ja, alltså det känns ju som att Dystopia har väldigt bra koll på vad Sam gör med de här två Phoenixerna som flyger runt ständigt hela tiden. Och intressant nog, Dystopia har börjat researcha Blink. Trots att han har väldigt många adepter ute, så att jag vet inte om det är tanken att det ska vara någon form av sån mindgame, typ såhär, jag har många adepter och nu är jag Blink och så kommer jag warpa in hur många stalker som helst istället. Sam kanske typ förväntar sig att The Resonating Glaive ska uppgraderas sånt i Blink. Mm. Ja, det är spännande att se hur Sam läser det. Men vad händer? Ja, en fjärde går ner för Sam i alla fall, så att han identifierat att det är en tredje. Och han har en push på den också. Kommer han snipa den? Jag vet inte. Det finns sentries här som kan döda den här klivande sögan med, och det skulle vara katastrofalt för Sam.
Men han zonar bra med sina biles och försöker dö sniparna tredje basen. Och lyckas han med det så ligger han riktigt bra till. Men han tvingas hem. Och Dystopias tredje överlever. Och ingen av dem förlorar allt på stora med. Mm. Det kändes som att Dystopia hade kunnat göra mycket mer där. Dels som du säger, klyva den bollen. Dels lyfta upp Ravagers och jaga. Ja, för han kunde ju faktiskt kontesta bollen utan problem. Alltså Rogue Ravager-bollen med det han har. Yeah. Så det var därför Sam backade. Jag är förvånad över att Dystopia inte gjorde mer med det han hade. Men man kan kanske inte alltid vara perfekt. Och Sam gör ännu ett försök att poka från norr. Ja, två stycken Forcefist hade ju vunnit matchen här. Alltså riktigt bra Forcefist inte kliva med en. Då bara gå rätt över. Han kan stänga Time Warp Forcefield. Han kan göra allt med den här bollen nu. Det gäller bara där. Bra Forcefist. Han har ju Mort som gör sjukt mycket skada. De här Bilesen gillar att han kommer ut, men det var en väldigt bra trade för Dystopia. Och han har ju gått in i Disruptors nu som är väldigt bra mot den här armén som Sam har. Liten otur. Han har lite otur med den här Adept-shaden i alla fall. Han förlorar rätt många Adepts. Lynx är inne i basen och har gjort sjukt mycket skada. Det blir en recall och han kommer samtidigt pusha in på tredje Sam. Så att han driver bort armén och tar tredje samtidigt som han är inne i basen. En riktigt dålig recall. Bara sparpat in lite units. Och med de här Disruptorsen då. Oj, oj, oj. Den ena Disrupten bara gick rätt åt höger och gjorde ingen skada överhuvudtaget. Jag undrar vad som hände med Micron, men han har en Disrupt till. Och trots att Sam fick ner tredje här nu så tror jag ändå att han kan stoppas av Dystopia. Med det Dystopia har. Dystopia med bra blink här kan ju rensa upp detta rätt så bra. Lite otur med de här... Vad heter det som Oracle gör nu? De slänger ner på marken. Typ sån Time Warp. Ja, ward. Ja, just det. Stasis Ward. Det är korrekt. Vi är också nya i Lot Boys, så ni vet. Så nya är vi inte faktiskt. Men den här Oracle var sjukt bra. Voidrace kanske. Men han har sjukt... Det här är intressant. Det är ju sådana här att... Det står på. Jag väljer att... Samma inte creepade överhuvudtaget. Samma bara creepade.